Tjena, tjena. Tobbe, Mr. Aspen på DAE här. Min eminenta filmare heter Torkel idag. Idag sköt jag min första skarv och det tänker jag fira genom att gravera hylsan med DAEs fina laser. Så då har jag skrivit in här på skärmen vad jag ska gravera för text. Nu ska ta min hylsa och lägga den här. Så där kommer det se ut. Så ska jag bara dra på mina fina laserbriller. Och då trycker jag märk. Sådär ja. Den är jättevarm. Så vart det. Och det betyder att vi har möjlighet att gravera grejer åt er. Så skrik till på firman. Ta det lugnt.